Ja, kära vänner, kära konung, det är ny vecka. Det är en händelserik vecka. Ja, det kan vi säga redan nu faktiskt. Ja, det kan vi säga redan nu. Det är det. Och helgen har varit hyfsat händelserik när man gör Carl Bildt till ja, vad ska han vara, utredare, ansvarig eller va? Den, ja, alltså, vad är man säger? Alltså, ett överseende av underrättelseverksamheten. Ja, ja, konstigt det. Ja, känner inte han till det där med Julex? Inte helt omöjligt, jag vet inte, jag har aldrig hört han prata om det, men man kan väl säga att man tycker han borde känna till. Ja, men det finns ju bilder på när han träffar den här åklagaren Mats Mattsson. Ja, jag ser det. Mm. Och han Mats Mattsson uttalas i alla fall, och han känner till Rawlinson. Det gör han. Ja. Rawlinson verkar ha utrett korruptionen inom EU, NATO och i, ja, forna restjugoslavien kanske. Mycket hade det att göra med. Ja. Det är konstigt, det där, de italienska domarna där. Mm. Ja, Macchiarini där, strupgubben. Ja. Mm, han fick full påbackning. Alltså, eller, de tog inte upp det i hovrätten. Det stod fast, domarna där. Okay. Ja, konstigt. Mm. Mm. Ja, det är mycket italienskt det där, va? Mm, det är ju det. Och sen är det också konstigt där, för kopplingarna med det där och Solvallamorden och, eller Solvallamordet då, och så att säga, ja, den där härvan och den här organiserade kriminaliteten, narkotika trafficking, den som hade, EU hade väl godkänt den på något vis. Det var väl det som var ett av problemen i det här, tror jag. Faktiskt. Om de har gjort det, så är det faktiskt ett problem. Ja, det verkar ju oerhört, det där med att fria mördare sådär liksom mot en blygsam summa, eller på sig, men okej, 2 miljoner spänn, men ändå alltså. Ja. Ja, vad är det för jävla rättssystem där du kan bygga? Ja, och hon där, den här andra åklagaren där, som engelskan, ja. Ja. Hon där också. Ja, hon jämkade där med engelska staten. Mm, som trots att de betalade ut 4 miljoner ändå inte kände något fel. Nej, det verkar som det är tajmat liksom. Det är lite Jönsson-varning på det här, va? Mm. Hålls lite på hals för att det ska komma. Mm, det kan man säga. Man kan nog säga att de här NGO-erna, narkotikatrafficking, barntrafficking. Ja, trafficking. Ja, oh, trafficking helt enkelt. Ja. Godsrörelse kan man väl säga. Ja, för att det kan ju vara människor också. Humanisera det. Ja. Men det är ju varutransporter. För det är ju varor. Det är handel, business. Mm. Och det kanske inte var tid där riktigt. Och frågan är väl då om Carl Bildt har några kopplingar till bolag som har dragit nytta av till exempel då såna här grejer som exploateringsrättigheter, alltså koncessioner på naturresurser. Det är egentligen ingen fråga alltså. Nej, det är ju inte så mycket fråga. Det är inte det. Och skulle den företagsstrukturen kanske kunna vara kopplad på ett eller annat vis till kanske, inte vet jag, men låt säga Investor kanske. Till bara som exempel då alltså. Skulle det kunna vara det? Det kan ju leka med tanken. Det skulle Investor vara. Kanske kunna kopplas till, inte vet jag, men Open Society. All skit på jorden. Ja. Om man ska, ja. Mm. Vi kan koppla det till Open Society i alla fall, det är helt säkert. Ja. Det är jättelätt. Mm. Det verkar sitta ihop. Det kanske var så att man inte kunde gå ut med allt det här som Rawlinson hade lämnat efter sig. Av det enkla det skälet. Hade man, det hade man ju kunnat, men det hade inte... Nej, det är för tidigt. Ja,
Man kan säga så här att verkningsgraden av att göra så, den hade inte varit till samhällets fördel. Nej. Den hade varit till djupa statens fördel. Mm. Det var alldeles för tidigt, folk förstod för lite och djupa staten hade kunnat hantera det. Ja, det är speciella tider, tamme fan alltså. Och det är måndag, det är en ny vecka och på nya veckor, de börjar alltid med ett måndagsmys. Sådär. Så är det. Det är sen gammalt. Det är sen gammalt, ja precis. Ja. Ja. Och jag vet inte. Jag tror vi tackar först faktiskt. Vi tackar för gåvor på, ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Jätteviktigt och jättebra nu. Jätteviktigt och jättebra och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se nu alltså. Och nu börjar det bli så att säga lite tacksam när en sån som Tricky Not So Hard Dick liksom. Ja. Historiepelle Jönsson, ja. Ja, när han får börja sitta och prata om Allan Mann. Det är inte helt säkert att de egentligen vill det faktiskt. Nej. Ja, men han gör det ändå. Ja, och det lyfter ju frågan då automatiskt. Undrar om det är det någon form av, så att säga, ja, det här med lärare på militära skolor, det verkar vara en speciell schattering det där på något vis, alltså. Det där har ju du mer erfarenhet än vad jag har. Ja, det verkar liksom vara lite konstigt. Det är märkligt, alltså. Väldigt konstigt, alltså. Det här som han då, den här skolchef jag hade på Gadesskolan, han Bertil Ternet heter han. Han var informationschef på SASSen och sen blev han, ja, sen blev jag hovets talesman eller talesperson. Vilken underbar karriär. Mm. Imponerande. Ja, men verkligt alltså. Ja, eller, ja, ja. Det är helt otroligt tycker jag. Ja, faktiskt så är det det. Ja. Jag menar, när man läser det som Tricky Dick skriver, den här jävla mannen, så han ett enda ord som inte var lugn någon gång eller? Ja, det är ju alltså i gemena kretsar kan man väl säga så här då och så. Eller ja, inte gemena kanske, men i alla fall så kan man ju säga så här att det var ju rätt många, ja, initierade om man säger så, som bedömde Allan Manns trovärdighet som lätt sviktande. Så kan vi säga. Mm. Och om man tar såna här figurer som faktiskt var med som den här ja, de här, alltså om man säger så här då, ner i Normandie då till exempel, så John Howard hette en då, och så var det en von Luck då som satt i arbetsläger i Sovjetunionen en bra stund där. Hans von Luck. Och man kan väl säga så här, de var inte så där jävla entusiastiska. De enda som i princip var entusiastiska var de som gick på officerskolorna. De tyckte väl att alla, de köpte gärna in sig på den här myten. Och man undrar hur fan det kom sig att han år ut och år in fick vara kvar där. Alltså då var ju han och den här jävla altarhingsten som var präst där och vänsterkörde till över Gud och hela världen. Alltså. Altarhingsten. Mm. Ja. Jag har nästan snudd på Göteborg. Måste ha varit en göteborgsk kadett. Alltså, ja, det lät han alltså, ja, faktiskt. Mm. Ja, ja. Det där är lite sådär halvspeciellt nu. Det får man då fan säga alltså. Och många ser ju liksom att det här har ju varit något helt galet. Men säga vad man vill då, men det kommer ju ändå signaler från Donald Trump nu om det här med de första Q-dropsen som gjorde då i, ja, 2017 där. Mm. Det verkar också gå ihop på något vis alltså. Han verkar ha liksom fingrarna i där och så. Så förvånande. Ja, verkligen konstigt alltså. Ja. Sen är det konstigt då
danska vin och där börjar han postar om de här hundarna och håll ögonen på bollen där man ser inflygningen på hangarfartyget och sådär. Nu har han postat en ny, förstår du, med en ny hund. Ja, jag såg det. Så blev helt överraskad. Surprise liksom. Lilla sötnöten. De här militära doktrinerna kom på skam. Man undrar ju varför inte militären i någon större utsträckning har... Man pratar ju ändå liksom om överraskningsmomentet fortfarande. I alla fall tror jag att man gör det. Det är en bra grej alltså. Om man ska nå effekt i målet. Att inte fienden hunnit förbereda sig så in i helvete. Ja, och så kom de här båtarna upp igen där. Så kom det en surprise-båt också. Surprise-båt? Ja, eller överraskningsbåt helt enkelt. Ja, då kommer du till den snart. Vi kommer till den alltså. Ja, många ser ju nu att det är ju faktiskt så här det är som vi har beskrivit hela tiden. Och naturligtvis är det ju ett jävla tjurande på andra då för att det är så. Ja. Och det får vi ta nu alltså, för det blir som vi har sagt alltså. Och det blir inte lite grann alltså. Nej, och det gör ju att det är inte så svårt att ta det. De får la stå där och förneka verkligheten då. Det är ja, vad fan ska vi säger ju vad det? Vi säger. Och fråga, man kan få frågan då, hur ser Donald Trump om det var det ekonomiska systemet, jag minns inte riktigt. Ja. Och det enkla svaret är att han förstår det. Ja. Så. Exakt. Han vet att det är skuldmättare, jag är helt övertygad. Det är jag också. Ja, för fan. Det gör Putin också. Är med. Ja, exakt. Alla utan svenska politiker. Nej, det var att ta i med. Men visst, de vet. Men det verkar ju som att han, Paul Jonsson, där har skrivit på någon handling angående frågor ställda till riksdagen och sådär. Angående Rawlinson, för han gjorde nämligen lumpen på Kustjägarskolan. Paul Jonsson. Konstigt. Alltså, vad säger han om att Carl Bildt får en övergripande roll inom underrättelsetjänsterna? Kanske säger mer om underrättelsetjänsternas framtid kanske. Det, man kan nog ta det som ett tecken för dem, ja. Det kan man nog fan göra. Det tror jag. Men man kanske ska tala om det här innan. Eller det är inget bra och man behöver inte hålla på det här utan... Det är bara att tala om hur man ska göra så alla vet. Så blir alla överraskade sen och planerar inga motaktioner. Nej, men precis. Alltså, det där tror jag... Ja, de flesta liksom, man bara säger, nu kommer vi göra så här för vi har kommit på. Ja. Kommer de bara säga att nej, de kom på oss, fan. Och det verkar ju framgå nu internationellt att George Soros är rätt känd för det här med att betala de här NGO-verksamheterna. Det där som... Kent Werne påstår i sin bok Allt är en konspiration där. Och det verkar ju precis som att Kent Werne är ju så dum i huvudet så att han inte är så dum i huvudet helt enkelt. Utan han spelar teater. Så kan man uttrycka. Ja. Och den här hemske Mike Pence. Vilket jävla svin. Han klev tillbaka och tänkte inte göra någon presidentkandidatur. Nej, han skrivit var inte nu. Han kommer Han kanske... Ja, vem vet alltså. Vem vet. Man kanske har spelat teater hela tiden. Vem vet som sagt då. Han hade ju faktiskt makten som vicepresident att påverka valresultatet. Men han valde att göra det då. Och efter det så ändrade han lågen för att vicepresidenten aldrig ens skulle kunna göra det här då. Har den makten, tänk alltså. Det är konstigt alltså. Ja, och de här NGO-organisationerna, de finns över hela världen. Det är konstigt. Jättekonstigt. Det finns en djup stor. Och Gaza finns de också. Där finns Ericsson också. Fast inte just
nu så där riktigt mycket, för det var ju det där med Huawei och underrättelsetjänsternas miss alltså. Mm. Det var ju det. Nej, han var ju inte det. Han var faktiskt upprörd så han till och med erkände att han själv kunde eventuellt ha lite kritik för det. Mm. Ja. Och Black Lives Matter och Antifa, alltså det är samma typ av strukturer alltså. Tänk att de stödde Hamas. Mm. Tänk vad märkligt alltså. Mm. Ja, det går och, inte att klaga på optiken, men då har vi där borta i USA också de där Hamas-anhängarna som står på Kapitoliet. Jämför deras behandling med de som var inne i januari den 6. Jag menar, ja, lilla bara svenskar som inte ser det. Nu menar du de här judarna? Ja. De ortodoxa judarna, ja. Så var det. Mm. Ja, jättespeciellt alltså. Och det är det med politiserad religion som statsbildningsgrund. Mm. Det kommer inte hålla så länge till, det kan jag lova. Ja, det, jag vet inte. Ja, vi har ju sagt det någon gång sådär. Ja. Det är ju helt, alltså, det är helt makalust att du har hållit denna framtid. Att det gick klart. Ja, Kent Värnan stod ju i tv och sa att det, när jag höll på och svängde med anglosionister i något tappert försök att vidga bildningsnivån där på publiken. Bryt upp de mentala rännabonerna lite. Ja, lite grann faktiskt sådär. Ja, då sa han att det var kodord för antisemitism. Och det är jävla antisemitism, men det har vi haft förut. Hur i helvete kan det finnas en antiteism? Tycker du att det är någon form av smutskastning att hänga ut med i det här tv-programmet på det där viset? Jag tycker inte det är mycket annat än det faktiskt. Nej, man kan säga att det är 100% rent, va? Mm. Det kan man väl säga. Det tycker jag. Det var inte mycket annat. Det är så obehagligt. Han och Expo och de här, alltså Lehman Pool-gänget. Ja. Men är Expo, jag menar, de sitter på en timmes lång intervju med det, alltså de vägrar släppa det. Mm. Vad kan det bero på? Jag vet inte, Conor, vad tror du? Jag tror de gör det av ren sympati för det. Du säger så dumma saker som att tänka, nej, vi kan inte låta han skämma ut sig så. Ja, så kan det vara. Jag tror de är storsinta och ädla. Ja. Och de här migrationsrörelserna, det verkar ju jättemärkligt. Det verkar ju som, vad ska vi kalla det för? Någon form av dold truppförflyttning, kan man säga så, tror du? Ja, dold invasion, tänkte jag. Men ja, men dold trupp, ja. Det verkar konstigt, för det verkar inte vara så många mammor och barn. Ja, det är ju några miljoner människor de har skickat ut runt hit, här och där. Och det är inte så jävla mycket kvinnor och barn. Nej. Inte så mycket gamlingar än. Ja. Och det är inte så att de liksom i decennier har haft en odlingsbädd där nere för att hitta människor som är skadade och man kan kultivera vidare. Det är Mellanöstern. Jo, det har man väl haft. Ja, man säger det. Det har funnits hur mycket material som helst för att fostra radikaler. Ja, visst alltså. Mm. Men sen 48 de var på. Ja. Och jättemärkligt alltså. Och det verkar ju nästan som man tänker sig att de här ska starta igång någonting sådär destabiliserande. Annars så blir ju den verksamheten helt meningslös. Ja, ja. Och vad ska de andra acklimatisera så nej, jag tror att det kommer en våg av stillsam terrorism. Det är väl jag tänker inte sätta emot det. Jag tänker att Nej, det verkar så alltså. Och då måste ju det där hanteras på något vis alltså. För amerikanskt vidkommande kan man nog införa någon form av undantagstillstånd alltså, tillsammans med militära lagar då. Och det kan ju vara bra att ha, menar jag då, men det kan man nästan lika bra låta underlivsporslinet göra som sista insats eller sådär liksom. Man kan väl säga att det, alltså all skit man kan lasta på han innan han försvinner, det bör man göra.
Så är det ju. Ja, men så kan det ju vara alltså. Ja. Det kan vara så. Man ska inte utesluta. Ja. Ja, och människor börjar ju vakna och fatta det här med att alltså, vi kan inte ha krig och vi kan absolut inte ha ett kärnvapenkrig och vi kan inte ha en massa terrorister springande runt om i landet. Alltså, det är enough is enough alltså. Ja, ja det är ju dumma grejer. Det är riktigt dumma grejer alltså. De flesta. Mm. Faktiskt, det är speciellt alltså. Och det kommer ju hela tiden såna här återkopplingar, det här med vårt förhållande till USA, ja. The flashbacks. Mm. Det går tillbaka och kommer igen, liksom. Ja, det är ju bara att konstatera, det här landet hade alltså relationen med USA innan USA fanns en nation. Mm. Vi var det. Ja. Ja, det är jättekonstigt alltså. Mm. Och ja, val, demokrati, transparens. Det var inga paradgrenar i västvärlden egentligen. I västvärlden, det andra vet vi inte så mycket om egentligen. För det får vi ju till... Ja. Och man vet ju inte, kan Donald Trump komma tillbaka tidigare än valet 24? Det är väl kanske inte poängen riktigt egentligen. Nej. Utan poängen är effekten om man ska uppnå, inte om personen Donald Trump kommer tillbaka eller inte. Det är lite skitsamma så på det sättet, men det spelar ju ingen större roll vem som sitter på en given position så länge han gör vad han ska. Positionen är ju positionen. Ja. Men visst, med det sagt, så vissa människor är garanterat mer lämpade för positionen. Ja. Mm. Och det kanske är bra att under våren här, när de här rättegångarna går igång då, och Donald Trump börjar presentera en massa bevis då, precis som SkiFu-vdn kommer göra när kommunen stämmer honom i civilmålet. De har lovat att göra. Ja. Mm. Om de har grönt för det. Ja. Det får man säga de har nu. Ja, precis. Ja, konstigt va? Mm. Men då kanske det är bra i USA då, eftersom det är så enorm mängd med importerad milis alltså. Mm. Det kan ju vara bra att tänka på det här nu alltså. Och ja, den djupa staten kan bara skapa, eller försöka skapa kaos för att distrahera från allting som kommer fram. Det är vad som står. Och när man är tvungen att utse Carl Bildt till en sån uppgift, jag vet inte, det är ju jättekonstigt alltså. Ja. Ja. Carl Bildt är nog glad. Men Donald Trump säger nu alltså igår då, eller i helgen i alla fall, att det är en väldigt lång tid med ett år här alltså. Han vet inte om USA orkar fortsätta med den här röran, den här destruktiviteten och oordningen som redan nu gör sig gällande i en ganska så påtaglig omfattning på väldigt många ställen. Vi har varit inne på det några gånger, att hur i helvete ska de klara precis. Och köra det här i två år till. Ja. Det är svårt att förstå. Men... Mm. Nej, jag vet inte alltså. Jättemärkligt faktiskt. Mm. Och ja. Det är mycket saker som liksom står på lut nu, och det är som hela husväggarna runt om håller på att trilla in nästan alltså. Ja. Det är så illa alltså. Ja. det blir ingen explosion av det här, det blir en implosion. Ja, faktiskt. Mm. Ja, och den här massskytten då, han var alltså under någon form av påverkan där alltså. Och det verkar ju som att det där har ju kanske satt i system.
kanske det. Ja. Och ja, de brukar ju dö de här då. Det var ju jättekonstigt. Och en tidningsartikel i Daily Mail som senare togs bort, och jag delade den, skrev man att den här mannen Card då, som han hette, hittades i skogen med 2 skottsår i huvudet. Hur kan det hända egentligen? Varför blev det så? Och 2 skottsår i huvudet, det är ju, men det är klart, missar du första så. Mm, men det ser ut som en avrättning då ju. Ja, det gör det. Mm. Det kan man väl säga. Bra. Speciellt om skotten sitter i nacken eller bakhuvudet. Det ser ännu sämre ut. Ja, men så alltså. Mm. Ja, speciellt. Och märkligt nog så har man presenterat någon form av förmögenhetslista där Taylor Swift, Oprah Winfrey, Donald Trump och sen 3 stycken med arabiska namn där. Eller i alla fall namn från Mellanöstern. Men de är Hamas-ledare, hörru. Okay. I miljardärsgänget där. Hur kommer det sig, tror du? De håller ju bra aktieinvesteringar. Ja, det kan det vara. Det kan det ju vara. Mm. Faktiskt, det kan ju vara så. Det kan vara så. De kanske har hållit med exporten, så att säga, av ja, miliser. Kanske det är det. Mm. Kanske det är det. Mm. Ja, jag vet inte. Det är som sagt andra tider alltså. Och ja. Det är, ja, kriget byggs upp på olika platser runt om i världen och protesterna då kommer att bli kaotiska. Mm. Det kommer att startas upplopp och så vidare. Mm. Ja. Jo, det lär nog bli en show som... Heter duga? Ja, som lär få folk att sätta saker och ting i halsen. Mm. Ja. Och i Ukraina fortsätter då Ryssland att jaga nazister. Det slutar. Nej, jag vet inte. Tydligen många. Mm. Och Kina där, Taiwan, och händer någonting? Nej. Nej, okej. Ja, men det är ju rörigt där nere också. Naturligtvis, eller rörigt. Men visst, det händer saker där. Och det är kinesiska krigsfartyg som krockar med filippinska. Ja, de håller. De håller. Ja. Netanyahu sa i Israel häromdagen då att det här är en kamp mellan det onda och det goda, och det sa Donald Trump i sitt tal i Las Vegas nyss. Ja. Kan man säga. Konstigt. Och den här Matthew Perry som har varit med i någon docusåpa, så jag vet inte vem det är, men ja. Han verkar vara kopplad på något vis till namnet Marco Polo. Ja, det är sådana här projekt som handlar om Hunter Bidens dator. Just det. Det finns en båt som studsar runt bland grönorna. De också heter... Det är på den jag gör, som en jävla pingpongboll där nere mellan grönorna. Det var ju fan helt sinnessjukt. Ja, jag vet inte. Jag tänkte vi skulle prata om den här idag. Alltså, hur tycker du det där verkar egentligen? Sinnessjukt, som sagt. Helt jävla rubbad. Ja, det verkar ju jättekonstigt alltså. Mm. Ja, det gör det faktiskt. Och ja, jag vet, det är nere också där hon spiller olja nu då. Där finns det lite svenska militäranläggningar. Ja, men sådär va. Och det verkar väl som att när den här oljan spiller ut nu då, att det blir besöksförbud här, får man inte springa där hur som helst. Nej. Jag vet inte om det är lite, ja, det är nästan som svinpest från havs. Ja, det är nästan, men det kan ju bero på att svinen kan ju simma upp i älvarna, va? Och ta sig den vägen, och kan komma sjövägen, och då syns de inte när de simmar upp i älvarna. Nej, ubåtsvin, det är som... Ja, onda svin har däremot lättare att ta sig upp genom kraft...
fördämningarna alltså. Mm. Så är det, de klättrar upp fördämningarna. Ja, de är lömska de där onda svinen. Ja, de har sin anfader i stålsvinet på, i Pits mm-hmm. och Pox. Mm-hmm. Ja. Så är det. Ja. Så är det. Ja, det är ju jättespeciellt alltså. Ja, det får man säga. Ja. Måste man göra. Ja, vad ska man... Man kan väl inte egentligen begära att det ska bli gå snabbare nu. Det verkar jävligt dumt alltså. Ja, nej, det ska man inte. Men det kommer du att göra. Jag tycker redan det börjar gå lite väl fort. Nu. Ja. Ja, väl fort. Men det, ja, det går ju fortare. Det kommer att gå. Mm, mm. Ja, det är udda, speciellt alltså. På helgerna. Så jag brukar passa på att tatuera lite grann på helgerna. Och, nej, det gick bra för några år sedan. Nu händer det fan lika mycket på helgerna som på veckan. Ja, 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 ja. Det är nog helt makalöst alltså. Och de här genidragen man gör hela tiden från olika parter och instanser. Hur har det gått för EU och deras sanktionspaket? Vad har det lett till för någonting? Vad har... det har fört med sig för konsekvenser för invånarna i Europa till exempel. Ja, det har fört med sig att det blir mycket sämre för invånarna i Europa och inte mycket sämre för invånarna i Ryssland. Tänk alltså. Mm. Ja. Men det så är det. Ja. Ja. Är det inte konstigt? Nej. Jag tycker faktiskt inte det. Men i Dagens Nyheter, i Dagens Nyheter idag så kommer då ett, vad ska jag kalla ett upplägg eller inlägg eller jag vet inte, men någonting så är det en liten litania då i alla fall. Och det står så här, rubriksättningen är: Ryssland, vi kommer att svara om EU beslagtar våra tillgångar. Och det är inte utan att man får känslan av att det är så här, att det var tänkt, så här tänker man att det ska fungera. Alltså, att man menar alltså att Ryssland då tänker kompensera sig själva ordentligt i händelse av att man i anspråk tar ryska tillgångar på något sätt som är minsta tveksamt alltså. Och då kan man ju nästan få känslan, kan det vara planerat så, tror jag. Ja, det är ju det alltså. Är det meningen då att EU ska ta då de här frysta oligarkpengarna då, eller konstiga pengar som försvaras någonstans, eller ja, eller kanske lite ja, andra riksbankspengar till exempel, det här med riksbanken där. Hur är det med Riksbanken? Den svenska Riksbanken verkar vara i hetluften. Det är jordens första Riksbank, by the way, alltså. Mm. Ja. Och den är 80 miljarder kronors sjuk. Ja, den har fel i balansräkningarna. Det verkar vara liksom... har gått konstigt där, alltså. Den första blir den första, liksom, på något vis här. Mm. Ja, tänker jag så. Ja. Det är jättekonstigt alltså. Och man säger så, kan det vara planerat så att EU ska ta frysta oligarkpengar så att Ryssland kan expropriera till exempel Ericsson då? Och Atlas Copco och ABB kanske. Och Electrolux. Man kan säga så här, där köpte man bra pengar för dåliga. Mm. Mm. Ja. Det är inte konstigare än så. Ja. Ja. Ryssland kommer att svara om EU beslagtar frysta tillgångar för att finansiera återuppbyggnaden av Ukraina. Det skriver underhusets talman Vyacheslav Volodin i ett uttalande. EU-planerna har diskuterats i flera månader och ett förslag kan komma att finnas i december, meddelar EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen på fredagen. Exakt hur det kommer att se ut i återstår att se, men ett möjligt alternativ är att beslagta avkastningen från den ryska centralbankens frysta tillgångar. Det finns massa olika sätt att göra på det. Men det kommer ju att leda till, ja. Om EU går vidare med förslaget kommer Ryssland att svara, meddelar den ryska dumas talman. I ett inlägg på Telegram hävdar han att förslaget som i själva verket tänkt att gå till Ukrainas återuppbyggnad är ett steg i västs militarisering av Kiev. Ett sådant beslut kräver ett likartat svar från Ryssland. I det här fallet kommer tillgångarna som konfiskeras från ovänliga länder vara långt mycket större än de frysta medel som finns i Europa. Och det verkar ju precis som man tänker köpa jättebra pengar för väldigt dåliga pengar här.
Hur stora tillgångar det rör sig om och hur den ryska staten ska gå tillväga för att beslagta de här tillgångarna, det framgår inte av Lodes inlägg. I våras skrev den ryska presidenten Vladimir Putin under ett dekret som ger den ryska staten rätt att tillfälligt ta över vissa utländska bolag. Jag undrar vilka de tar först. Tror du det är de bolag som har den största infrastrukturella impacten liksom? Tror du det är de? Inte nödvändigtvis, men... Nej, men det kan ju... Man kan väl säga om de inte gör det så fan tar de, då har de skit i den lust. Ja. Och det är det. I april meddelade den ryska myndigheterna energijättarna Fortum och Uniper. Unipers ryska bolag har tagits över av Kreml och sedan dess har Putins regim flera gånger om hotat att ta över fler bolag. Jag undrar, ja. Har du hört någonting om den här, någon har snackat om någon slags uppstyckning av Ericsson någonstans? Ja, på ett enda ställe faktiskt. Ja. Det är ju din mun. Jaha. Ja, okej. Okay. Ja. Och sen har jag hört andra som har hållit med om det. Det märker ut. Men de är inte så äger hur många. Jag var den enda som delade den här boken som kom ut om Allan Mann också på hela jorden, tror jag. Ja, det var första gången jag hörde tåla som den här mannen. Ja, visst. Och nu är Dick Harrison i farten med den. Vad lustigt. Hur kan det bli? Tänk att den boken kom och så gick några månader och sen fick Harrison ta... Jag delade den 14 juli. Just nu beräknas ryska tillgångar i alla fall då till ett värde av omkring 2300 miljarder kronor finnas i de olika EU-länderna. Och det är alltså nålpengar mot vad ryssarna då avser tillgodogöra sig då. Det kan ju låta ju som det skulle kunna bli dyrt alltså det här för väst. Ja, majoriteten av de här 2000 miljarderna svenska kronor finns i Belgien hos värdepapperscentralen Euroclear, och under året har företaget tjänat runt 35 miljarder kronor på tillgångarna med ränta, eller räntan då. Ja, räntan också. Ja, vi kommer presentera ett förslag för hur avkastningen på de här tillgångarna som just gynnar ett fåtal stater och institutioner i Europa ska använda, säger von der Leyen till Politico. Ja, vad ska vi stackare säga? Och Tedén, han vill se särskilda bankkonton för riskkunder. Ja, det vill han. Och då var det, det var ju Hasse Hermansson som skrev det. Nej, det var det inte. Ja, det var Sven Andrea. Då bör typ alla kommersiella banker ha sådana konton. Ja. Det kan man väl säga. Det kan man ju säga alltså. Kan man göra. Ja. Ska den här betalningsinfrastrukturen, är det en samhällsangelägenhet tro? Ja, det tycker jag. Det tycker jag också. Ja, ska den finnas i händerna på privata vinstmaximeringsintressen? Nej, det tycker jag inte. Verkar inte det osedvanligt dumt? Det verkar osedvanligt. Faktum är att de här privata bankerna, de hamnar lite i samma fack som underrättelsetjänsterna faktiskt. Vad fan ska vi med dem? Ja, det är ju konstigt alltså. Vad i helvete fyller de för samhällsfunktion? Det är ju konstigt alltså. Värt att fundera på för folk. Ja, det verkar svårt att fundera på för folk, om inte annat alltså. De vill inte gärna fundera på det. Nej, vill de inte. Och man har då tittat på den utredningen, också tittat på ett eventuellt införande av så kallade e-kronan, en digital centralbanksvaluta utan skuldbas då. Och sådana lär det bli. Ja, men han kommer fram till att det är inte särskilt bråttom med en sån. Men problemet är väl om andra sidan, eller den sidan som vi då hypotetiskt antar då. Motverkar den djupa staten, och de har börjat räkna ut nu då att det överraskningsmomentet är en ganska bra grej att införa i militära doktriner, för ifall de skulle klara av att räkna ut det alltså. Ja, då kommer ju Tedéns förberedelsetid bli kortare än man hade tänkt sig. Så är det. Så är det. Och jag menar, det är väl, det är ju ingen ny taktik det där med djupa staten. De har alltid gjort så. Låtit vissa grupper samla på sig, och sen när det är gjort så robbar de dem. Ja,
Ja, nu får de det emot sig. Nu kommer de införa och centralisera. Och sen har de väl gjort det, så bara för att skjuta. Ja, det är jättekonstigt det här. Gud. Ja. Det... Ja... Vi är inte alls säkra på vad det här tar vägen, men utvecklingen går så snabbt att vi behöver ha beredskap att vara med och införa e-krona när det blir dags. Vad menar du? När det blir, inte om det blir dags. Det får jag hålla med. Han har alltså att det blir digitala pengar. Så ja, skuldbasen kanske inte fungerar så bra. Nej, skuldbasen försvinner, men pengarna blir digitala. Det blir redan. Men om skuldbasen försvinner, då försvinner ju bankerna, för då försvinner deras tillgångar. Eller ska alla pengar gå till bankerna då fortfarande? Och, ja, det är ju det vi har att välja på. Antingen så räddar vi bankerna, eller så räddar vi något annat, typ samhället vi ska ha. Ja, det måste rädda, antingen måste vi rädda människor eller banker med det här systemet. Det är där du hamnar. Det är där vi är nu alltså. Mm. För bankerna kommer inte rädda människorna, det är helt jävla säkert. Men lagstiftarna alltså måste redan nu börja utreda det här, för det är ett legalt hantverk och ställningstagande som måste hinnas med. Men tror du att det är, passar det in på något vis i med den här proposition 74? Då får man väl ett andrum. Så, och så kan man ju luta sig lite grann mot den stora trygga staten där i USA. Jag tycker det är intressant att använda orden här, att det där med att skapa pengar är alltså ett hantverk. Ja, ett legalt hantverk dessutom. Ja, vilket kvalificerat skitsnack, 100 poäng i Stockholms byråkrati, ja. Det kan man säga i och för sig, ja. Och den ska vi nog dela någon mystisk sån här bowlingfilm också. Någon strike liksom. En dubbelstrike. Då. Ja. Jag kom direkt att tänka på det med överraskningsmomentet faktiskt. Han kör iväg en smygare först. Ja. Och sen skickar han iväg en som slår ner. Ja. Och så den här smygan där rullar så sakteliga, och när de nya står upp så åker de. Då är den framme redan. Surprise! Det kommer en till. Ja, faktiskt. Oavsett det så är det ju otroligt snyggt bobblat alltså. Ja, det kan man ju säga. Jävla liv. Ja, det får man väl säga, va. Det var inte första gången. Nej, det var det inte. Ja. Och det kommer ju mycket om det här med svenska ambassaden i Washington i april och nationalgardet och svenska arméns 500-årsjubileum. Och det här vad ska man kalla det för på svenska då? SPP heter det ju i USA, alltså det statliga partnerskapsprogrammet då. Och det finns ju ett antal såna här små avtal så här. Och det verkar ju på något vis som man har, för det där med NATO vet jag inte om jag... Nej, det verkar ju gå smått med det för tillfället. Ja, faktiskt alltså. Och sen är det ju också en sak som slår mig, det är att vi matas hela tiden i media om det här med nationalgardet som du sa. Det är flera artiklar i veckan. SPP startade 93 som ett säkerhetssamarbetsprogram inom försvarsdepartementet för att hjälpa dem. Vi har läst det här förut alltså, men vi tar upp det igen då för den sakens skull. Och då, en del repetitioner. Ja, och det innehåller 100 partnerländer och nationalgardet i varje delstat, territorium och District of Columbia då. Paul Jonsson, Sveriges försvarsminister, och Mikael Bydén då,
och generallöjtnanten Claesson. Det här är lite intressant också. Det är ju den du har lagt den som kommer två. Jag vet inte riktigt vilken tidning det är, men det står så här, två stycken här. Men relationerna mellan USA och Sverige började inte långt efter att de första miliserna i nationalgardet samlades i Massachusetts. Då de första svenska invandrarna anlände till Delaware stände 1638. Sverige var en av de första nationerna som erkände USAs självständighet 1783. Länderna har sedan dess upprätthållit nära band, grundade i gemensamma värderingar om stabilitet, regelbaserad ordning och frihet. Ja. Och man ska väl också komma ihåg den gamla Peter Wallenberg, han åkte över till USA varenda gång det var val där borta. Ja. Jag vet inte vad han gjorde. Var det inte han som fanns på någon sån här bild någonstans där han sa någonting om vikingar och sånt där? Det gjorde han säkert, men det inte. Var väl i ung upplaga han gjorde det där, tror jag. Ja, det var ju något om att de har ju liksom alltid varit handelsmän och sådär. Ja. Ja, typ Rökstens... Senaste Rökstenen handlade om det också. Knut ihop det snyggt, eller? Ja. Och Henning, om vi får slå ett slag för den, alltså. Format Historia heter YouTube-kanalen. Mm. Och han har då massa filmer om Rökstenen. Mm. Låt jävla se vad. Ja, bland de här tålchipsen jag delar till och från där, eller ja. Mm. Där kom alltså HMS eller HMS Surprise upp i flöde med punkt. Och två punkter efter. Tänk alltså. Mm. Ja. Ja, då gjorde hon ju det. Då gjorde hon ju det, ja. Precis. Kan vi konstatera. Ja. Så får vi se vad den här veckan innan. Mm. Och sen kom Ostindiefararen i Göteborg en stund till innan också. Mm. Det var inte lika mycket överraskning. Nej, men det var lika mycket blågula färger ungefär. Ja. Ja, hon surprise där gick ju också i blågult på akterspegeln där. Ja. Mm. Märkligt. Kanske inte riktigt svensk blått ut så på det, men det är ändå de här tiden. Mm. Ja, det är fantastiskt med sjöhavet du. Ja, sjöhavet det. Mm. Det är det. Ja. Det är inte mycket nät. Ja. Faktiskt. Sommaren är i alla fall slut nu. Genom vintertidens införande då. Mm. Och ja. Ja, men jag tycker det är fint att media talar om för befolkningen att sommaren är slut. Officiellt. Så, för jag gick och funderade i helgen faktiskt. Fan, undrar om sommaren är slut. Jag var inte riktigt säker. Nej. Alltså idag har jag nu då läst den. Så det nu vet jag sommaren. Slipper jag fundera på det. Ja, men det är skönt så i alla fall. Ja, jag är så tacksam. Så, ja. Ja. En motion till riksdagen av Joar Forssell, Liberalerna, framtid utan graviditeter. Den där Joar Forssell, han är så jävla över det topp alltså. Mm. Så om han är på riktigt så är det bara att beklaga. Men jag har väldigt svårt att tro det. Man kan inte vara så jävla efterbit. Nej. Jag har skitsvårt att tro det. Mm. Men med det sagt så vet jag att det finns människor som är fan helt hopplösa i skallen. Så är det bara. Ja. Men jag, den där Joel, vad heter han, Forssell, Forssell? Joar. Joar. Mm. Liberal. Ja. Oh. Oh, nej, det är. Och centralbankerna är alltså kraftigt. Eller, ja, vad ska man säga? De är insolventa alltså. Det är de. Ja, det är de. De har varit länge i USA, men nu börjar det bli dags att realisera det här i handlingen. Ja. Och sen jag kollade på en film där det här redaktören Johan Westerholm från Ledarsidan dömd för grovt bokföringsbrott. Han gjorde ju samma sak som en annan eller rättare sagt Ekobrottsmyndigheten dömde ju eller så att säga åtalade ju honom då. Mm. För att inte det fattades
en del av bokföringen. Då skulle han fick, då fick han en klassiker. Ja, då fick han något år på kåken eller vad fan det var. Liksom. Men det var ju lite konstigt att han fick det. För i vanliga fall så brukar man säga att brott kan inte styrkas för det saknas bokföring. Ja. Och den saknade bokföringen, den är stenhårt kopplad till Restjugoslavien. Se det. Ja, det är den. Den är kopplad till Arlanda rånet. Den är kopplad till Solvallamordet. Den är kopplad till ska vi gissa lite kring det här eller? Jag tror inte vi behöver gissa. Jag tror vi med ganska stor lätthet kommer in på Carl Bildt och vi kommer komma in på han den där igen då, Rawlinson, ja. Det är ju så. Rawlinson kommer de nog inte förbi än. Nej, det gör de inte. Han, Palme, därför att det blir ju lite sådär med de här, det var väl något med cigarettfabriker där. Och i alla fall när det gällde Solvallamordet tror jag det var det, va? Jag är inte så jävla insatt i det. Nej, men jag tror det var så. Alltså jag tror då att i alla fall att en av dem som låg bakom det där på något vis, han är ju död nu, så det är ju inte mer än så. Men, och han blev mördad där på Broder Tuck också. Det Broder Tuck förresten, ja. Krogen. Men han bodde ju under, va, något kontor, någon redovisningsbyrå här för mig. Ja, just det. Och han som hade den där redovisningsbyrån, han låg väl bakom det där förvarvet där med det där bolaget som tappade bort bokföringen. Det sägs att det är så, ja. Ja, men det är konstigt. Ändå. Nej, men ja, men nej. Ja. Ja. Det var ju en märklig historia. Det kan man säga. Jag tror det är många. Och han som så att säga, bodde under bokföringsbyrån, det var han som låg bakom Solvallamordet då, tyckte man. Ja. Fast han som blev mördad på Solvalla, han jobbar väl åt den här redovisningsbyrågubben då igen. Han gjorde det. Han jobbade åt honom också. Och så, i alla fall var på Landbyska verket och det där. Då var det ju så. Sen hände någonting konstigt där. Kan det ha varit själva grunden till hela grejen då? Det kan ju vara lika bra att han bokföringsgubben som ligger bakom alltihopa. Men nu är han också död, sägs det i alla fall. Det vet inte jag om han är. Men... Ja, man vet ju inte riktigt med allt sånt här. Hörde. Det gör man inte, men man kan konstatera att det här landet inte är stort. Nej, det är ju så. Det är inte obegränsat med människor och det är oftast jävligt tajta kretsar. Du... Alltså, Aysylu gifte sig med sin 31 år yngre son. Jag tycker det här ser konstigt. Lite jokervarning på den där, va? Var det är liksom en adoptivson som man ändå. Jaha, ja, men då så. Ja, men då så, ja. Men ändå som sagt. Då ska man... Samtidigt med det sagt också. Om de är lyckliga och glada och ingen annan skådar så detta. Så fine alltså, men jag tycker det är lite osmakligt att gifta sig med sin egen adoptivson. Och annars har du något liknande med han, vad fan hette han? Och filmregissören, amerikansk, gjort massa filmer. Han gick och gifte sig med sin adoptivdotter. Jag vet inte, är det Polansk eller? Nej, för fan inte Polansk, den andra vet du. Så han spelar ju bara in filmer under New York och sånt. Du vet precis om det är. Jag är så kass på namn. Ja. Lite tung gubbe med glasögon. Så han utmatt. Jaha, det är Woody Allen för fan. Woody Allen heter han. Okej, ja. Förstås. Ja. Du, igår var i alla fall dagen när Carl Bildt ska börja se över Sveriges underrättelsetjänstverksamhet alltså. Äntligen. Ja, faktiskt. Det är... Och frågan är väl om Carl Bildt vet någonting om Julex. Vet Paul Jonsson någonting om Julex, tror jag? Det tror jag han vet. Jag tror. Faktiskt. Han känner till Robinsons namn. Ja.
Han ska alltså vässa arbetet med underrättelser alltså. Ja. Ja, det är ju... Ett försämrat säkerhetsläge kräver att Sverige står väl rustat, skriver försvarsminister Pål Jonsson. Och då sätter man in Carl Bildt alltså för att vässa arbetet med underrättelser. Ja, det kan man ju säga kan innebära att man river det gamla totalt alltså. Kan det innebära något mycket annat egentligen? Egentligen så är, kan det ju inte det alltså. Man får ju ändå säga så här. Det är ju svårt att imponeras av arbetet inom underrättelsetjänsternas självsaneringsenhet, eller vad så kallar det för. Internrevision. Ja. Ja, den verkar inte vara. Nej, den verkar ju inte det liksom. Nej. Och det i och för sig skulle ju kunna bero på att deras syfte alltid varit på det och varit. Vad så de som jobbar där begriper det eller inte. Sweet. Ja. Det här är ju liksom någonting som man inte trodde alls var möjligt att det skulle komma, och absolut inte nu så där. Det kan man säga så här, det var en riktig sån här hund. Ja, han trillade ner med huvudet i så där alltså. Riktig surprise alltså. På blågult skepp alltså. Ja. Både förvånande båtar och förvånade hundar. Ja. Och ja, jag vet inte, det här med situationen i Ukraina är en definitivt intellektuellt utagerad. Det är bara gamla tyngdlyftare från Sverige som fortfarande inbillar sig att det där är något annat liksom. Ja, och det går inte att få, det är inga gett upp det liksom. Det. Ja, och då får jag verkligen. Det får väl hålla, det får ge sig liksom. Ja, och det här, men det här med Hisbollah och 100 000 missiler som man kan trumma in i Israel. Jag vet inte. Nej, det är klart att Douglas MacGregor, han har sin uppgift alltså just nu. Ja. Mm. Och jag menar, det är väl ingenting som jag än så länge följer. Det är väl det vi säger. Här ska jag trummas upp mot kärnvapenkrig. Ja. Ja, så är det bara. Ja. Mm. Det finns inget annat. Så delade du den här Osprin? Ja, jag tyckte han var fint. Ja, vad stod det? Publicerad liksom. Ja. Nej, men det är ju guiden till succé för en sån. Det är ju alltså eyes on the prize and talons sharp, som klonar. Ja. Håll ögonen på signalen helt enkelt. Och det är inte minst viktigt nu. Nej. Det är det inte. Det är alltid viktigt alltså. Ja. Det är inte mindre viktigt nu. Ja, just det. Rysk flygplats stängd efter stormning där. Mm. Konstigt, man var ute efter judarna alltså. Ja, tydligen ett plan från Israel då. Ja. Och då var muslimen upprörda tydligen. Så de stängde den här flygplatsen till en vecka in i november. Mm. Ja, till den sjätte. Det är mycket som sådär till den sjätte. Okej. Okay. Ja, det är många saker som sammanfaller där alltså. Och så går det jävligt dåligt för Electrolux tydligen, och 3000 tjänster hotas när Electrolux ska spara. Visa med ett företag som Wallenberg med fingrarna i som går bra. Jag vet inte. Det är inte så många. Nej, det är det inte. Och jag har ju sagt det förut, det kommer bli fattigt i det här landet. Hur gör det här fattigt? Landet fattigt? Jag gör Wallenberg fattigt i början. Ja, och Michael Flynn, han har en massa idéer alltså. Och han säger att lagstiftarna är komprometterade, alltså korrumperade av globalistiska aktörer. Ja, och åker overseas och sover med barn, som man säger. Och jag menar, han står och säger sådana saker rätt upp och ner. Ja, då är det väl lite som det är, skulle man kunna säga. Det borde väl för vad som komma skall, skulle jag vilja säga. Ja, det gör ju det alltså. Och ja, man vet inte vad fan ska man säga om det här med Bildt alltså. Det är ju liksom... Lycka till!
Ja, lite så är det ju faktiskt. Möjligtvis alltså. Kommer han att presentera några slutsatser och grejer som alla kan se att man det är ju för fan helt jävla roa. Ja. Och så kommer det här. Men jag tror inte att det här kommer att lända honom till heder i slutändan. Nej, det kommer det inte att göra alltså. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Carl Bildt, ja. Den har vi fått från våra synderskull. Det kan man säga, det kan man säga, det kan man säga. Jag vet inte riktigt hur mycket kan det vara kvar liksom? Inte hur mycket som helst. Nej, det går inte att gå runt och trampa på det här liksom. Nej. Inte ens som en vanlig soldat och säger, nu har trampat i den här sega kolan i 200 år liksom. Ja. Nu är det början, det är de sista trampstegen här nu. Ja. Absolut. Nej, men det är igen som jag har sagt i företaget. Alltså, ja, jag fattar inte att de kunde trampa runt så här länge alltså. Nej, men det visste jag. Det håller jag med dig om. Alltså. Så är det. Ja. Marco Polo på nytt grund läcker olja igen, ja. Ja. Ja, det är märkligt alltså. Ja. Och dessutom vad jag förstod, jag har inte läst det mycket om det, men vad jag förstod så när hon grönstötte första gången så har de avvikit från kurs. Jag märker med att det är en färja. De är som spårvagnar, de går fan. Ja, men det är nästan som det är kablar, rågnar som de håller på. Ja. Det verkar väldigt konstigt det där ju. Ja. Det är helt jävla jättekonstigt. Ja. Marco Polo Report. Mm. Ja. Den finns på internet. Det är bara att googla. Marco Polo Report. Så kan man läsa om Hunter Biden och hans laptop som han glömde hos den. Tror du det finns något om Sverige i den laptopen? Jag vet att det gör det. Ja, det måste ju finnas i alla fall diskussioner kring ett hyreskontrakt. Han hyrde ju ändå lokal i House of Sweden. Exakt, ja. Så det finns ju. Där han gängade någon gatuprostituerad, eller hur? Var det inte så? Ja, det var något sånt, jag tror. Mm. Tror du svenskarna tog filmare där? Nej. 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 De visste nämligen att det vill inte den amerikanska underrättelsetjänsten veta av. Grejen är, de gjorde det inte för att de hade redan så många filmer som de behövde. Så alltså, ja, herregud, att jag inte tänkte på det. Jag vet inte vad man ska säga alltså, det är helt jävla sanslöst. Trubbel i Kalkutta, larm om vapenhot, köpcenter fick utrymmas i söndags där och igår. Birsta i Sundsvall, det var helikoptrar, det var hela mid i vitten alltså. Mm. Ja, väldigt hemskt alltså. Ja, och sen stod det så här, en person skulle ha blivit utsatt för hot av två för denna okända personer och uppgifter att det skulle förekommit ett vapen framkommer, skriver polisen på sig. Och det blir helikoptrar och... Ja, men där, det får man ju förstå. Alltså, det är Sundsvall och Birsta där, det är ju rätt givet att det måste handla om kurdiske räven, alltså. Det är nog lite rävigt i det. Det är röva. Ja. I dessa tider. Ja. Det kan inte vara någon. Nej, det verkar väl lite så, va? Visst. Ja... Och sen har det dykt upp en hysteriskt mycket energi av väldigt lite massa. Det gäller fusionsenergi alltså. Och fusionsenergi är vägen framåt. Alltså mycket, mycket mer. Ja. Men hur skulle det påverka priset på guld? Ja. Till exempel. Hur skulle det påverka priset på pengar? Ja.
Ja, nej, men det där är ju en game changer som heter duga. Det är ju all energi, all billig energi som kommer. Det är en game changer. Som... Mm. Och sen 250 misstänkta torskar i bordell här, va, men det är 50 åklagare inblandade i det här, om jag tolkar. Åklagarmyndigheter, 50 personer, ja. Ja, 50 personer hanterar åklagarmyndigheter. Ja, just det, precis. Ja. Det är inte 50 åklagare. Nej, just det. Och resten utav snut. Det är alltså, då tillmäts de här personerna någon form av annan signifikans alltså. Ja, och vad kan det vara för någonting? De har ju förmodligen, det kan inte vara vapen, inte så, det är inte lite billigt kanske, utan ja, det är nog mer. Alltså, kan det vara rikets säkerhet? Framförallt så tror jag det har nog mycket att göra med vilka arbeten de har. Det tror jag också. Jag tror inte det är Volvo-arbetare som nej. Det tror jag inte. Men tror du det där skulle kunna vara någon sån här hållhaksbordell? Jag kan inte tänka mig att det är något annat. Och när man dessutom då ser siffrorna, om det nu, vi har konstaterat att det är 250 pers, 200 av dem är Volvo-arbetare, så här, 50 är inte det. Det är ganska många. 50 av 250. Ja. Det finns fler Volvo-arbetare, tror jag egentligen. Mm. Sådär, men... Det hade ju att göra med något thai-massage och det är visst thailändare. Tror du det har att göra med den där kronprinsen som kom tillbaka i Thailand? Det skulle du kunna ha, definitivt. Den där, va? Och, för då, det thailändska kungahuset är väl någon sån här... Liksom... De är väldigt royalistiska. Ja, här. Precis. Alltså, de är lite sådär med våra också, va? Mm-hmm. Mm. Tänk alltså. Ja, men här kommer igen. Kungahuset är i världen som heter Osnan. Ja, jag vet inte. Nej. Vi har ju med nere i Thailand. Vi har ju han, Yatzy Kongs farsa. Ja, just det. Det har vi. Nej, just det. Det är NGO där. Jag tänkte inte på det liksom. Nej, det är klart. Yasser Khan, han tänker väl mest på... Men klart, hans pappa ställer ju till det där. Det har du ju rätt i. Alltså. Men Yasser Khan, han är ju mera inne på det där. Det, gråvargar och gulenrörelser och sådana där grejer. Mm. Men det är någon sån här... politisk micklarfamilj där på något vis. Ja, familjen. Han jobbar ihop med den här Barbara Spectre också, va? Så är det. Ja, just det. Där. Mm. Ja, just det. Vad är det? Vårdigt tåg som är gjorda. Ja, jag vet inte. Nej, och vet du, så konstigt det där med boxningsmatchen som var i lördags där med Ngannou mot Fury då, och man vet inte, det verkar ju riggat, och det är klart, är det sådär liksom, de skiter ju och döljer det. Är inte det konstigt? Det blir ju lätt så i exponeringstider att det skits ju döljer. Alltså. Mm. Mm. Något annat sätt kan man inte se det. Ja. Och jag menar, det är ju inte skitsvårt att fatta att det är en boxare som... Ja, men det är ju inte görsvårt att förstå att han kan nog tänka sig att förlora i slutet på karriären om man får en rejäl dusör för det. Ja, men whatever liksom. Jag antar att det gick att spela på den här matchen. Jag antar jag med det. Uh-huh. Jag antar att det gick att spela på den jävla slåg som utbildades. Varje jabb. Liksom. Ja. Lite tennisstuk på det. Anders Lindberg, Elon Musk vill komma till Sverige och förstöra. Nå. Vad är det han vill förstöra då? Enligt Anders så är det ju då vår arbetsmarknad. Jag såg att, jag tror det var DN också, de beklagas också som fan, och Twitter går, Musk tog över Twitter och nu går det skitdåligt. Mm. Ja, en före detta anställd var med där och avslöjade att det var värre än vad de hade föreställt. Jaha, ja. Du ser. Ja, de skriker så det... Ja. 44 miljarder dollar kostade yttrandefriheten, så Ja, han sa ju det. Ja, så. Faktiskt. Och Anders och DN och skriker i huvudet. Och den här med udda efternamnet som jag faktiskt inte kommer ihåg, som presidentkandiderar och
Ja. Så han ställer sig helt fräckt och säger att jag är den enda personen på den här scenen som är inte mutad och betald. Alltså. Ja, ja, helt otroligt alltså. Och så säger han att hela jävla climate change agenda is a hoax, alltså ett bedrägeri. Och det är hela sån här, det är presidentkandidaterna som står där och ska, republikanerna säger det. Ja, och som sagt, nu står det en av dem och säger rätt upp och ner att det är det, det är bara en jävla skam. Och det är det. Ja. Ja, han är helt rätt. Och så verkar det som att den nya talmannen där, han är inte så populär nu när det kryper fram. Folk lär sig liksom, vad har han gjort för någonting då? Och så vidare. Han är megamagaren där alltså. Ja. Han säger en rolig sak här faktiskt. Han säger att Russia, China and Iran are the new axis of evil. Han spelar nog som han ska. Ne? Det gör han nog. Ja. Ja. Och som sagt, vi har ju varit inne på det förut. Han är ju valförnekare kallas det. Men, va? Ja. Han är Donald Trumpen. Och... Ja, det blir bra. Det blir bra. Jaha, men då kommer vi till Tricky Dixter då. Sådär. Och det handlar om självbildsproblematik naturligtvis. Och så kommer revisionsdagen helt enkelt och knacka på dörren i Sverige. Och faktiskt så blev det alltså Tricky Dick Hard själv som tillhandahåller silkessnaran för den svenska självbilden. Och det handlar om Allan Mann alltså. Och för att illustrera den här artikeln också så har de det här helt suveränt uppstoppade lejonet. Lejonet från Norden alltså. Ja, visst vet du. Ska vi gissa på att Tynanders bok som vi skrattade och elakt åt i somras faktiskt är AI-skriven och en del av folkbildningsprojektet har jag lagt till den här gången också. Ja, det kan vi fan gissa på. Det är en kvalificerad gissning. Ja. Ja, men emellertid då på Gripsholms slott förvaras ett uppstoppat lejon som sedan lång tid tillbaka har gjort många besökare intresserade. Framförallt för det ser så bizarrt ut, för att inte säga komiskt. Man får närmast intrycket av personerna som stoppat upp lejonet aldrig har sett ett levande lejon eller exemplar av djuret. Så, naturligtvis vill både guider och turister veta vad det är för ett lejon och länge fick man höra att det rörde sig om en gåva från härskaren av Alger till kung Fredrik den förste år 1732. Efter ankomsten till Stockholm fick lejonet husera i en inhägnad på Djurgården som följaktligen döps om till Lejonslätten. Efter döden fick djuret nytt liv som museiföremål alltså. Och man kan väl säga som så att Djurgårdsslätten, den ligger ungefär vid ingången till Skansen skulle man kunna säga. Så något annat som inte ligger allt för jävla långt bort i Nordiska museet. Och man kan säga att det har ju varit en fin så att säga skolningsinstitution för den svenska befolkningen angående bilden då, optiken för nordisk historia. Och var ibland det här lejonet har då funnits också. Ja. Och efter ankomsten i Stockholm fick alltså lejonet huseraren inhängda på Djurgården som följaktligen döptes till Lejonslätten. Efter döden fick djuret nytt liv som museet fick, som finansierade det där Nordiska museet. Sådana grejer kan ni bara räkna ut. Ja. Men det här är lögn i alla fall, det här med lejonmyten alltså. När guidemyten granskas faller den ihop som ett korthus. Lejonet nämns inte ens i de äldre tryckta vägledningarna över Gripsholm utan dyker upp så sent som 1957. Egentligen tillhör det uppstoppade djuret Livrustkammaren och det är därifrån skrönan härstammar. Det lejon som Fredrik den förste fick av nordafrikanerna skickade han för övrigt vidare till kurfursten av Sachsen som ett led i diplomatiska förhandlingar. Ergo, allt som vi fick höra och läsa på slottet i Sörmland är bluff. Det är faktiskt det enda i svensk historia som har varit. Ja, men precis alltså, ja. Av Kjellkritik syns föga i de texter som cirkulerar på webben, tidskrifter och i romaner.
Jag drar mig osökt Gripsholmslejonet till minnes när jag fördjupar mig i debatten om Allan Mann 1921-2005. Var går gränsen mellan fakta och fiktion? Hur mycket krävs för att moderna myter ska uppstå, spridas och härda ut oemotsagda? Att döma av vad man kan läsa om Allan Mann i populärhistoriska artiklar och lättillgängliga referensverk, till exempel Wikipedia, var hans... var han frivillig i andra världskriget, blev mångfaldigt dekorerad och räknas som en av Sveriges mest kända officerare i modern tid. Samma bild framtonar i den semidokumentära romangenren. Dylika verk utger sig förvisso för att tillhöra fiktionens värld, men eftersom de bygger på verkliga händelser så får de ett sanningens skimmer över sig. Och det är lätt att förstå varför man har fått en allt starkare lysande hjälteglorie. Han tycks ju ha varit ett lysande exempel på att alla svenskar inte var fega medlöpare eller passiva åskådare till 1940-talets blodiga världsdrama. Nästan alla berättelser om Allan Mann vilar på uppgifter från honom själv. Det blir bättre. Så. Ja, det finns bara ett problem. Ytterst lite av allt som det påstås om man kan bekräftas. Av källkritik syns föga de texter som cirkulerar på webben i tidskrifter och romaner. Och mans påstådda bragder utsätts för forskning, vilket har gjorts av militärhistoriker och för detta överstelöjtnanten Bo Sundelöv, som analyserat dem under flera år och nyligen färdigställt en rapport, rämnar det mesta. Nästan alla berättelser om Allan Mann vilar på uppgifter från honom själv, antingen direkt eller indirekt via vänner, och nästan inget kan backas upp från oberoende källor. Trots det har flera skribenter okritiskt anammat krigshjältelegenden och vidarefört den till böcker och artiklar. Detta har skett trots att berättelsen om Mann rymmer mängder av motstridiga uppgifter och detaljer. Således uppges han stundom har fått medalj för deltagande i finska vinterkriget, trots att han inte kan bevisa ha kämpat i konflikten. Det finns inga belägg för att han var medlem i kompani Linge, deltog i operationen vid Dieppe 42 och medverkade i Rukan operationen 43, trots att sånt brukar anför. Det går inte ens att styrka att man fick befälsutbildning, trots att han sedermera utnämndes till kapten. Det är lite som styrman Karlsson hade poten i en potta liksom. Ja. Här kan man säga att det blir bra i alla fall. Ja. Han utnämndes till kapten i reserven och fick yrkeskarriär som idrotts- och närstridsinstruktör vid Karlberg, alltså. En militärskola, alltså. Och om hjältedåd inte kan beläggas i källor för ett så välbelagt sekel som 1900-talet, är det något som är fel, alltså. Däremot är det inte svårt att se hur legenden formades. Tillsammans med de nordiska, norska motståndsmännen Knut Haukelid och Björn Holt genomförde Allan Mann föreläsningsturnéer på 1950-talet. Och då ska vi kanske komma in där. Nu är jag inte säker, men jag har för mig att det fanns någon motståndsrörelseman. Ja, en norsk. Som ledde den norska motståndsrörelsen på telefon från Stockholm. Hette han inte Hauge, va? Jag tror han hette. Jättekonstigt ju. Ja. Men han blev sen då väldigt famös. Var inte han som ordnade så att Israel hade kärnkraft innan det hade bildats? Var det så? Han var inblandad i det, ja. Ja, just det. Och han gjorde ju världens karriär där inom motståndsrörelsen. Han klev på där och plötsligt bara dog de så här. De andra som var före kön till ledningen. Han var väl en så kallad naturlig ledare kanske. Ja, han var det tydligen. Ja, det är så jävla dumt så det liknar ingenting. Ja, men så. Ja. Ja, som sagt, det är lite speciellt alltså. De kände i alla fall att efter det här kriget då var de tvungna att åka på föreläsningsturné och berätta om hur det var.
Hur skulle folk annars kunna veta? Ja, men exakt. Om ingen talar om. Ja, ja. Precis. Så är det ju. Mm. Och på tal om det och tala om hur folk skulle kunna veta. Alltså, en sak som slår man när man läser det här, det är att när man dör, Tricky Dick, du har ju hållit på med historia länge. Kom du på den här grejen igår? Eller? Ja, jag vet inte. Men i alla fall, de här föreläsningarna då, vilka publikens ögon gav sken av att han själv hade bidragit avsevärt i kampen mot nazismen. Jag vet inte, kanske han kände till Investor, inte vet jag. Men det kan han ju inte ha gjort förresten. Nej. Föredragen och framträdandena innehöll betydligt mer än sakligt återgivande av verkliga förhållanden. Men för de som lyssnade var det svårt att skilja fakta från påhitt. Gårdagens fabulering blev morgondagens sanning. Men vad fan? Allan Manns hjältehistoria är alltså resultatet av en kombination av vandringslegender, skrönor och önsketänkande. Och det är mycket svårt att reda ut vad som faktiskt har hänt. Märk väl, allt vi vet tyder förvisso på att man var en duglig militär och en god representant för efterkrigstidens svenska väpnade styrkor. Hur kan han ens skriva? Det kan han väl skriva? Droppa. Det kan han väl? Ja, det är uppenbarligen, för det står ju. Ja, men tänk så här. Märk väl, allt vi vet tyder förvisso på att man var en duglig militär. Ja, sett i uppgiften så var han ju det. Ja, visst. Ja. Och en god representant för efterkrigstidens svenska väpnade styrkor. Ja, men det är väl det vi säger. Det var väl inte mycket bevänt med dem då heller alltså. Nej, nej. Men där tar det stopp ändå alltså. Mer än något annat visar uppkomsten av hans historia på behovet av källkritik. Om hjältedåd inte kan beläggas i källor för ett så välbelagt sekel som 1900-talet, då är det något som är fel. Information som blott kan visas har återberättats men inte som inte kan styrkas bör och granskas och ifrågasättas. Och det är klart att vad sa jag? Ja, vi drar några paralleller till dagens situation. Ja, men till få, var det inte längre med får ondulerat där? Jo. Var det inte Bagge, vårt svenska lejon blev till får ondulerat av statsrådet Bagge? Ja, tyska skolans införande. Erik Welander. Ja. Har vi pratat om det, Conny? En gång, kommer jag ihåg hur länge. Så. Hur många gånger finns den här artikeln i Dagens Nyheter återgiven på bloggen? Mer än en gång. Ja. Så, ja. Ja, men så. Ja, faktiskt. Ja, det är ju fantastiskt, måste man nästan säga, va? Ja. Undrar om Dick känner det. Ja, jag har ju haft lite kontakt med Dick där om det här, de här pyramiderna i Turkiet, i bergen där, jättegamla. Mm. Och sen så sprang jag på honom då på Söderköpingsdagarna för massa år sedan sådär också. Mm. Men han var inte, verkar inte ett dugg råd av mig alltså. Du har den effekten på ganska många människor, har jag märkt. Jag vet inte. Ja, det har jag märkt faktiskt. Speciellt de som är på lite högre positioner inom etablissemanget. Ja, de gillar sällan mig. Nej, det. Men annat var det förr i tiden. Det har varit ett genomgående tema i alla år jag har känt det. De verkar gilla det. Ja, nej, det kan ju vara så alltså. Ja. Den uppfattningen har jag. Ja. Det är ju trist historia där, måste man väl säga. Ja. Och direkt efter den artikeln då, där den svenska hjälten inte håller längre berättelsen om den, då får vi en annan artikel som då Svenska Dagbladet. Jaha. Som du har lagt in här. Sverigebilden skyddar inte alla medborgare. Vad är det för konstigt? Ja. Sverigebilden skyddar inte alla medborgare. Det här är ju rena, vilket, det är landsförräderi tycker jag alltså. Snudd på. Det är i alla fall dags för självbildsrevision för de lite bredare lagen nu. Sverige har beskrivits som en humanitär stormakt, det känner ju alla igen och vi driver ju med det jämt alltså. Made in Sweden liksom, betraktas som en konkurrensfördel. Duktigt och lite präktigt, påverkade terrorrådet i Bryssel Sverigebilden, och vad får det för betydelse egentligen?
Ett tryggt och stabilt land där alla behandlas lika. Det humanitära världen sätts på piedestal alltså. En förebild för den internationella arenan, så har Sverige uppfattats av omvärlden under många år. Så tror sig Sverige ha uppfattats av omvärlden, ska det nog stå egentligen. Ja, egentligen. Så har Sverige velat uppfattas. Ja, så kan man också skriva också. Ja. Bilden har särskilt svärtats ner av koranbränningarna. I flera muslimska länder finns nu uppfattningen att Sverige är ett islamfientligt land, meddelar Madeleine Sjöstedt, generaldirektör på myndigheten Svenska institutet. I många länder talas nu mer ifrågasättande om Sverige på en helt nivå, eller helt ny nivå. Religiösa ledare, statsmän och etablerade medier pratar nu negativt om Sverige. Tidigare handlar mer om privata konton och såna här grejer. Ja. Va? Jaha. Ja. Det kanske är så. Ja. Bilden av Sverige som islamofobiskt verkar också ha satt sig i vissa kretsar. Ja, Sverigebilden började solkas redan i samband med påverkanskampanjen 21 som påstod att svensk socialtjänst kidnappade muslimska barn, enligt henne. Det blev startskottet. Kampanjen är en bas varifrån uppfattningen om ett islamofobiskt Sverige tvingar sig in i nya, mer etablerade grupper efter koranbränningarna. Tidskriften Al-Kompis, som följer hur Sverige beskrivs i arabiska medier, märker en stor skillnad sedan koranbränningarna startade. Sverigebilden är nu mer negativ och skeptisk, säger vd Julia Aga. Ja. Undrar om Julia Aga heter så, men det kanske, jag tror ni kan vara släkt med Darina Aga kanske, jag vet inte. Ja, men oavsett vilket i alla fall. Vi har blivit mål för terrorism på ett helt nytt sätt än tidigare, säger Julia Aga. Vi har blivit mål, ja, konstigt det där alltså. Mm. Att vi har blivit det. Kan, ja, mål för men var terrorism. Men var vi inte inne på att det var de där gängen som skulle stöka till det på något vis? Mm. Ja. I stora drag handlar det om uppfattningen att den svenska demokratin inte skyddar alla medborgare, särskilt inte muslimer. Tidigare såg Sverige som en positiv kraft värdemässigt, en värdemässigt en förebild som stöttar demokrati och mänskliga rättigheter. Så rosenröd är bilden inte längre, säger Julia Aga. Den bör anpassa sig till verkligheten kanske. Ja, hon säger att det falska budskapet i kampanjen om socialtjänsten fick stor spridning i arabspråkiga länder. Långt ifrån alla trodde på dem. Många undrar om det verkligen stämde. Jag undrar om hon släkt med Darina igen. Det kan ju vara så. Inte om socialtjänsten där kanske snodde muslimska barn, att de snod barn, inget snabbt. Nej. Socialtjänsten i landet är ett riktigt jävla träsk. Det är helt annat. Ja. Som alla andra myndigheter. Ja. Men jag tror inte det var det som gjorde att man sköt det. Jag tror det var något annat, ja. Mm. Men det kan mycket väl ha haft med barn att göra. Tyvärr. Så kan det vara. Och det kan ha haft med Thailand att göra också. Jo då. Mm. Det kan det också. Ja. Sofia... Ja. Sofia Bard, chef för Sverigebilds analys för Svenska institutet, säger att nyheten om Brysseldådet spreds som löpeld över världen. Även sociala medier svämmade över artiklar, och inom 2 dagar fanns det över 500 000 inlägg i sociala medier om det här. Ja. Det som stack ut särskilt av uppmärksamheten i Västeuropa. Ja, konstigt alltså. Gängkrim... Konstigt med tanke på att de har massa muslimer där också. Mm. Jag menar, hela 2000-talet så har ju de placerats ut. Ja, det är det, när de här radikaliserade muslimerna slår ihop sig då med ja, Rava. Ja, räven från Sundsvall. Ja. Ja, då blir det tjurigt alltså. Ja, då. Då gäller det alltså att vi har de här SPP-avdalen på plats alltså. Mm. Ja. Ja. Mm. Men du, måste vi ge bort den? Eller går det att göra tvärtom kanske?
Men då kanske det ser konstigt ut om de inför undantagstillstånd i USA och Sverige inte är, så att säga, redan på båten. Det måste ju vara bättre att vi är på, går på först. Innan kapten, så att säga, talar om vilken kurs han ska ta. Mm. Eller? Ja, det är ju ingen idé för kapten att tala om kursen om det är några besättning ombord. Men lite så. Sådär, så det känns som att det är spännande här nu. Och speciellt i ljuset av att Donald Trump börjar säga att det är väldigt lång tid, med ett år alltså. Mm. Ja, det var faktiskt mest spännande att höra på länge. Mm. Donald Trump började snacka om. Ja, jag tror han har lyssnat myset. Det tror jag, jag tror inte han missade också. Mm. Och ja, det är ju som sagt, någonstans måste ju finnas en spets i det här. Och antingen säger vi vad vi säger. Och vi lägger väl inte sådär skitmycket energi längre, det gör vi ju inte. Utan det är, så att säga, det är bakom som ska hantera det här med monetärmekanisk förståelse. Och sådär. Och kan du strula det till sig då lite grann, kanske med penninghastigheter och vad det kan vara. Som man har använt som scapegoat, så att säga, de logiska resonemangen, då är det klart att då finns vi ju där och frågar alltså. Ja, men vi lägger liksom inte tid i den ändan längre. Nej, det finns ingen anledning att göra. Allting är redan utlagt, så den som verkligen vill. Och när det kommer i bredare, ja, men då kan vi ju peka och säga något lite enkelt. Ja, sådär alltså. Mm. Ja, vilka följder får en mer negativ Sverigebild? Ja. Och framförallt påverka säkerhet, menar Madeleine Sjöstedt. Man ska inte springa runt med fotbollströjor i svenska färger utomlands. Det har vi fått lära oss. Det tror jag var någon som missar faktiskt. Ja, nej, fan. Nej, nu är det speciellt alltså. Och det kommer bli ännu mer speciellt nästa år. Mm. Ja, SCBs vd Johan Torjeby har sagt att en särskilt negativ syn på Sverige beror på problem som brottslighet och ökat våld påverkar viljan hos utländska investerare, då, vilket lett till extremt stor försäljning av svenska aktier. Och Torjeby, SCB, penningtvätt, Investor, folkrätts... Det är bara de riktiga kriminella. Folkrättsbrott, Lundin, Mining Oil, African Oil, utredningar av brottslighet och korruption i Restjugoslavien, Rawlinson. Cigarettfabriker. Arlandarånet. Solvallamordet. Bokföringstypen. Och sen när man har en sån här cigarettfabrik också, då har man ju troligtvis en logistist. Logistikkedja. Mm. Och den behöver ju inte ha transporterat enbart cigaretter. Mm. Nej, det gjorde den ju garanterat inte. Den körde ju sprit också, till exempel. Kanske annat, men man vet inte. Ja, inte sådär, för den gick nog mera ut på att man använde sådana här slutanvändarintyg från olika stater i... och gamla öststater helt enkelt, kan vi säga. Typ Bulgarien och sådär. Mm. För att ta ett exempel. Det var mest papperna som flyttade på sig, så kan man väl säga. Eller var lasten som lasten flyttades bara en gång. Sen kunde papperna åka lite så. Ja, men precis alltså. Det är ju ändå det där med lagar, att goda människor behöver inga lagar och dåliga människor skiter i dem. Så. Mm. Ja, fast det var nog inte allting så som man trodde från början, så kan vi säga. Det är klart att det är nästan... Det fanns betydligt bättre människor bland de schatteringar där man absolut inte trodde. Det är jag helt övertygad om. Faktiskt, fantastiskt. Eftersom, eftersom motverkan var på gång redan. Ja, fallet från toppen då på den humanitära stormaktens... Alp då, eller vad vi ska kalla det för, fjäll.
där Sverige sett som duktigt, lite präktigt och malligt land. Det är hårt att landa nu. Alltså, vi är nu i en negativ spiral och kan påverka den goodwill som Sverige har haft i världen, anser man då. Och ja, made in Sweden alltså. Det är ingen fördel längre. Det lär nog bli en hård landning. Men uppmaningen i muslimska länder att bojkotta svenska varor efter koranbränningen har inte fått någon större effekt, säger Sofia Bardo. Men fast en viss oro gnager inom det svenska näringslivet. Studier av exempelvis Saudiarabien visar att det finns en uppfattning om att Sverige inte alltid behandlar muslimer på ett jämlikt sätt, tillägger hon. Ja, men det går att lösa. Det är bara att dra igång i skolan där nere. Mm, precis. Det är viktigt att vi nu behåller den traditionella bilden av Sverige. Ett modernt land där medborgarnas rättigheter respekteras och ett land där man kan gå runt med blågul Sverigetröja och känna sig säker. Mm. Jag vet inte. Fattar man. Det är bara i det här landet man ska kunna gå runt med en blågul tröja och känna sig säker och ingen annanstans. Jag vet inte riktigt hur man hon har tänkt där. Alltså. Frågan är väl om hon har tänkt eller om det är någon som har skrivit. Ja, men lite så va? Ja. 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 Ja, jag agar jag. Ja. Ja. Hon var ju Darina Agar, hon var väldigt god vän med en annan liten donna där från ute i Haningen faktiskt, som bland Robert Nord och Anders Lindberg och såna här grejer. Mm. Robert Nord och Lindberg var namn och sådana filmer. Vad hette hon, så har du Aga efternamn? Ja, hon finns ju i anslutning till Magdalena Andersson numera. Ja. Mm. Var det hon som var hennes pressekreterare? Ja, just den där. Ja, ja, så var hon. Mm. Den här har lite likartat namn sådär. Mm. Men det är kanske vanligt namn. Ja, kanske det. Kanske. Mm. Nej, jag vet inte heller. Ja. Mm. Det är i alla fall i det sammanhanget vi är på väg mot kriget alltså. Ja. Och det här blir undergången, säger då Douglas MacGregor. Och ja. Men inte utan höjda elpriser. Nej, inte utan höjda elpriser. Nej, precis. Så kan vi ha också, säger du. Och nu är de arga på Mallorca, förstår du. Turisterna utnyttjar oss alltså. Mm. Ja. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det. Mm. Nej, alltså det är där och hur många bottnar det, ja, det där med äganderätt liksom. Mm. Alltså. Ja. Men så här, jag tycker den här elmarknaden är för jävla bra. Alltså vi kan alltså, det fick vi läsa här i helgen då, att vi kan åka på 20% höjningar för att Europa ska få billigare el. Det faller fan i god jord här uppe, jag är inte övertygad om. Ja. Svensken jublar och de tar ju till och tar det lugnt. Ja. Ja, det är helt otroligt alltså. Ja. Ja. Det är faktiskt helt jävla otroligt. Och ja, det är som du skriver när du delar det. Ja, det där med 17 spänn liten och soffan. Ja. Men alltså inte ens det här tror jag att folk kommer att... Ja. Nej. Och Cervenka, han börjar prata om bankernas övervinster. Det är symptom på att något är sjukt. Jag säger bara, vi finns på YouTube, han och jag, i ett klipp där. Ja. Det verkar som att han är en riktig grindvakt. Ja. Det finns ett annat klipp på YouTube där dåvarande finansminister Magdalena Andersson hänvisar till de fria just när det gäller det här med pengar och sådär. Ja, monetärmärken. Ja, vad konstigt. Cervenka, jag hoppas verkligen att du inte har gjort så dåligt så du måste göra det här mot din lilla. Nej. Ett riktigt dåligt. Ja, och brorenovering i Calcutta har jag kommit ner till nu. Ja, visst är det. Ja. Ja, det är tydligen brorenoveringar över hela jävla djungan, eller? Ja. Lite överallt. Ja, och det här onda svinet. Men det dyker upp på södersidan alltså. Mm. Och dessutom har det dykt upp massor med svin. Nej. Ja. De har liksom inte varit närvarande förut på länge eller? Nej, de brukar inte kunna, de tar sig inte gärna över Dalälven till exempel. Det har de inte gjort någonsin.
Men nu, nu. Det är inte så att de kommer traskande söderifrån då på väg norr. Nej, de kommer inte förbi där, för där ligger Dragon Gate och där kineserna bestämt sig för att sätta stopp. Så de ska inte gå och vingla på E4, de fyller grisarna. Eller fyller svinen, förlåt mig. Okej, det där Dragon Gate ser ut som det skulle kunna bli ett riktigt fint, en förvaringsplats för någonting. Till exempel. Ja. Det är ju stort och så, om man säger. Det finns gott om plats. Ja, men eller hur? Ja. Särskilt utvalda gäster liksom. Ja. Ja. Det är inte som Ritz nere i Saudiarabien. Ja. Nej, men det måste man ju tänka på. Det kan ju också vara så övernattningsgrej för kineser som är på väg från Torsboda verksamheten då i Sundsvall och ska ner och flyga hem från Arlanda då. Det kan ju vara de som ska bo där kanske. Men man tycker då borde de ha tagit flygplatsen uppe vid Indalsdelta. Hur fan kan man bygga en flygplats? Det där har du... Jag vet inte. Nej, jag vet att du vet. Ja. Så gjorde de i alla fall. Ja, så brorenoveringar överallt då. Då kan man säga så här, då blir logistiken lite mer tveksam för rörligheten i landet i nordsydlig riktning. Vad kan man säga? Det går ganska så snabbt om man säger så. Det är inte så stora insatser som behövs för den sakens skull. Nej, faktiskt. Så är det. Ja. Det finns lite getingmiljor här och var i landet. Inte i Stockholm. Så är det. Ja, det är helt otroligt alltså. Ja, men i alla fall, för en månad sedan ungefär meddelade Mohammed bin Salman MBS alltså att, på tal om onda svin och sånt där, inte han kanske då, det var mer åt några andra, ja, som han inte gillar. Ja, att Saudiarabien går närmare ett historiskt normaliseringsavtal med Israel, med dessa framsteg kopplade till palestinska förhandlingar och ett vapenavtal med USA alltså. Samtidigt avslöjar Benjamin Netanyahu Indien, Mellanöstern, Europa, ekonomiska korridoren IMEC, en handelsväg som förbinder Indien och Europeiska unionen genom Förenade Arabemiraten, Saudiarabien och Israel. Ja, det där är ju väldigt märkligt det här. Kan det vara så här att det handlar om att bekämpa den djupa staten? Alltså det här med länderna, där har man i de här sammanhangen då lyckats med konststycket att begränsa handlingsfriheten för den djupa staten. Så de kommer liksom ingen vart. Nej, det verkar ju så. Verkar ju så faktiskt. Ja, konstigt. Tack och lov, mycket. Och sen det här med de här fredsgrejerna som är den emellan oss, eller var då innan de brockar loss. Ja. Det är ju Donald Trump som ligger bakom det. Varför var han inte rädd för det? Nej, det är... I media alltså, menar jag. Ja. Men det är Donald Trump och Abraham brukar... Men nej, det är det. Inget. Inget om det är inte. Nej. Ja, det är ju märkligt alltså. Ja, eller så är det ju inte. Ja... Ja. Och sen har vi det här med att transportera ljud och rikta ljud alltså rakt mot enskilda människor som de hör ljud. Ja. Och ingen annan runt omkring. Tekniken finns men den har aldrig använt. Sen 50-talet eller sådär. Ja. Och sen den senaste skytten vi hade där i USA då, alldeles innan så fick jag en tydlig hearing aids, hörapparater då. Och efter det så bara klagar på att han hörde massa konstiga röster och sen flyttar. Ja. Märkligt det. Ja, det är väldigt konstigt. Hela som du sa sist, den som inte vet eller känner till det, det är bara googla MK Ultra. Ja, faktiskt. Kan man göra. Ja. Och sen på tal om röster i huvudet och sånt där. Han är i Brasilien, vet du. Mm. Den här presidentkandidaten som Javier med.
Han avbröt sig häromdagen och började prata med egna röster. Jaha. Ja, just. I brättsättning. Jaha. Ja. Det står så här. Den argentinska presidentkandidaten Javier Milei avbröt sig under en studiointervju i kanalen A24 på grund av babbel som ingen annan hörde, rapporterat. Så käckt. Jag märker att de inte slutar prata trots att jag ändrar tonfall för att outtalat be om det, säger han medan han gestikulerar med handen. Jaha. Ja, men det var ju en fin hint om att det förekommer i alla fall. Så. Det kan man väl säga, va? Ja, eller så är han ju helt koko. Ja, det är ju det ena eller andra där. Alltså. Ja, men så va. Det är hamnar man. Ja. Faktiskt. Ja, det är spännande. Mycket spännande tider faktiskt. Ja. Och jag vet inte, vad har vi något mer som vi känner att vi absolut måste? Ja, nej. Jag vet inte. Nej. Nej, jag vet inte faktiskt. Det är väl som det är nu alltså. Ja, ja, man kan konstatera att det skruvas upp och det skruvas på. Och som sagt, två krigsstörerna ska muddra. Och den här svenska gängkriminella kan vi ta då, som greps i Serbien då. Det, ja, han verkar väl då vara Sergeant at Arms då. Ja. För Foxtrot-nätverket vapenhantering. Ja, va? Ja, jävla alltså. Mm. Ja. Ja, det kanske han är, det vet man inte. Mm. Nej. Grejen är då att det är ju svensk polis inblandad i gripandet där nere. Det är väl det som... Ja. Ja. Ja, ja, jag vet inte jag, vad man ska säga. Det är, man kan säga att det rullar lite lutar. Ja, det kan man säga. Och det går bättre än någonsin. Man kan säga att den här veckan blir nog mer händelserik än förra veckan. Mm. Och återigen, alltså, alternativverkstan liksom, borde väl ändå ta tag i det där med monetärmekaniken och skuldmättnader. Och dra en lans för det, för helvete. Det kan man ju begära. Om inte annat så för sin egen skull. Men det kan vara inte roligt att förstå det här liksom. Ja, lite grann så kan jag tycka. Det är en bra grej. Ekonomi är en bra grej inom det moderna kriget att känna till liksom. Och hade det inte varit lite trevligt och lite längre fram i tiden här nu. Stå och haft lite rätt på bollen. Mm. Istället för att framstå som dummare och dummare ju mer tiden går. Mer och mer upp bara. Ja. Men så pinsamma, jag vet inte om de inte får eller nej, men jag vet inte om det är någon jävla självskadebeteende liksom. Men kossisten hela högen. Ja, men lite så. Jag såg ju något, det hade varit någon sån här alternativ bokmässa nu igen va. Det såg jag som hastigast och då pratas det BlackRock och Vanguard och bla bla, men inte ett jävla ord om Investor och Vandermöter. Det är helt jävla makalöst. Ja. Helt jävla, alltså man tittar på det och bara tänker, vad fan, de är jättebrina. Ja. Eller det så, blir lite... så ljuger de rätt upp och ner och fattar jag vet inte. Nej. Ja. Som för det sagt. Kan ju inte vara som så heller i det här landet, tycker jag. Att de som ändå håller på med det här lite samhällsutveckling, omvärldsutveckling och allt sånt här, att de har missat det som går under namnet om fria och pratat om det. Det finns inte, det är helt omöjligt. Nej, det gör inte det. Det gör inte det. Och likförbannat så framhärdar de och pratar om muslimer och vandrar och blackrock. Och det har alltid handlat om strategiska resurser alltså. Hela tiden, alltid, ända sedan rökstenen. Tänka sig när de bygger Suezkanalen i slutet på 1800-talet.
Det är efter det som Israel. Mm. Inte före. Tänk alltså. Mm. Det var nog bara en slump. Det var bara de byggde sig Jesus och han tänkte att han hade skitbra. Nu behöver inte bry oss om något annat. Det var nog inte så. Nej, det var nog inte så. De kände nog fan till landvägen redan innan de öppnade sjövägen. Jag tror du det? Ja, jag tror det. Jaha. Men jag är lite som mig. Ja, ja. Ja. Lätt troende. Ja, ja. Sån är jag. Ja, med det så får vi önska härskapet en fortsatt trevlig måndag. Ja. Och ja, händer inget annat så återses vi på tisdag. Tisdag? Nej, det gör vi inte. På onsdag. Ja. Mm. Faktiskt. Du hade mycket, hör jag. Ja, jag hade massa andra, så massa saker jag måste göra. Ja, ja. Ja, sådär så. Ja, ses. Det, ja, kära ni. Vi tackar alla så himla mycket. Absolut. Vi tackar så himla himla mycket dessutom. Mm. Gör vi. Mm. Och som sagt, en trevlig måndag och det blir en spännande vecka. Det blir det. På återhörande. Hej.